2015 så släppte du boken Kontroll. Och där då så sammanfattar du, kan man säga, 3000 år av kommunikationshistoria och hjärnforskning. Ja, exakt. Jag spenderar ungefär 1,5 år och bara sitta och läsa. Det jag ville förstå var ju då liksom, vad har vi haft för olika perspektiv eller synsätt på hur människor tänker och hur vi påverkar hur människor tänker. Och då börjar man med Aristoteles och etos, pathos och logos, och sen så jobbar man sig framåt fram tills idag och tittar på de senaste insikterna kring neuromarketing och de bitarna. Vad hade Jesus för kommunikationsrecept? På något sätt finns det någon typ av bevis på hur folk tänkte genom åren. Vad hade Jesus för unique selling point? Ja, han hade ju på ett sätt det bästa som finns. Du blir liksom odödlig och allting blir frid och fröjd på ett sätt. Det hör man sällan nu i kommunikation. Ja, det är väldigt få som har den. Det här är poddsofan. Nyfikna möten om varför vi gör som vi gör. Om vår hjärnas alla kluriga val och hur man tänker rationellt. Poddsofan från AP7.